God morgon och varmt välkomna till mitt kök. Idag tänkte vi göra rårakor med en höstig sallad. Och till den lite gräddfilsdressing. Vanligtvis i rårakor så har man ju bara potatis. Men i detta fall ska vi använda morot också med potatisen. Dels för att få lite mer färg och lite mer smak. Precis, och jag tänkte sätta igång med den här höstsalladen. Och då ska vi ha rostad paprika. Och enklaste sättet att rosta den är att man bara delar den på mitten, tar ut kärnhuset och sen lägger in den på hög temperatur i ugnen. Och när skalet blir svart, då tar man ut den och så pillar man bort skalet. Så är den så här mjuk och... Härlig. Nu är paprikorna i ugnen på grilleffekt och de får vara där inne tills de är svarta på skalet så man kan pilla bort det. Men de ska ändå behålla formen, så inte allt för länge. Jag river bara ner morot och potatis. Potatisen är tvättad så jag kommer riva den faktiskt med skal. Och sen blandar jag ihop det med lite salt och peppar och sen steker jag i smör. Jag börjar med salladen så jag skalar gurkan för att det blir lite finare färg, tycker Filip. Då är paprikan klar så den får svalna lite här på sidan. Nu har jag saltat, pepprat, potatisen och moroten. Och nu formar vi bara små biffar som vi lägger ner i pannan. Och sen trycker vi till dem och steker dem med lite smör. Jag fortsätter med salladen och då har jag valt en divsallad. En div är en sallad som är jättehärlig att använda sig av. Den har en liten besk ton. Tänk på att längst in så sitter en rot och den vill man inte äta. Så den slänger man bara. Salladen kommer jag dela på mitten så att vi har långa, fina blad. Och sen blandar jag ihop alla ingredienser till salladen och gör dressing. Och sen är allting klart. Tänk på det när du vänder de här biffarna. Ta hjälp av andra handen som ett stöd. Och stek dem ganska rikligt med smör. För det blir ganska bra smak. Sen får de en fin yta. Och en sak till. Håll inte på att pilla för mycket när ni steker. Lägg ner när du ska steka och vänd. Inget mer. Dressingen med gräddfil, cayennepeppar och vitlök är klar. Hur går det för dig, Filip? Ja, men jag är också klar. Det ser verkligen jättegott ut. Mm, de är fina. Råraka, det är både billigt och supergott. Så testa att laga det hemma. Mer av oss igen här imorgon. Hejdå!